tänker olika. Här kommer några förslag på olika lösningar. Testa och välj. Negativa talet 3 adderas med det positiva talet 2. Det är lika med negativa talet 1 minus 1. Det är 3 grader kallt ute. Och det blir 2 grader varmare. Temperaturen stiger med 2 grader. Nu är det minus 1 grad ute. Du kan göra en kort berättelse genom att bara läsa vad som visas. Häng med! Jag visar dig. Jag startar på negativa talet 3, minus 3. Jag vänder mig så att nosen pekar i riktning mot den positiva sidan. Jag går framåt 2 steg. Välj en tallinje och berätta din egen berättelse utifrån tallinjen.